Florida Panthers tar matchet av Stanley Cup finalen med en 3-0 seger över Edmonton Oilers. I första perioden, Carter Hague gör mål, 1-0 Florida. I andra perioden, Evan Rodriguez gör mål, 2-0 Florida. Och sen, i tuppnät i tredje med 5 sekunder kvar, Eto Luostarinen gör mål. Och Florida tar match 1-3-0. Nästa match för dessa två lagar är imorgon klockan 20. Sunrise, Florida. Jag ska göra varje match av Stanley Cup-finalen. Hur länge det går. Så, om du vill se det, vänligen prenumerera på min kanal. Jag är 88 borta från 90. Tack så mycket! Go Oilers!